tilbake hit. I dag så skal jeg gjøre en julelikør. Så jeg har precis vært på butikken og handlet det man behøver. Blant annet et glas å ha det i, sprit, appelsin, vaniljestång, kaffebønner og sockerbiter. Så jeg har hittet et resept her på internett, så jeg får vel bare se om det blir godt eller ikke. Egentlig så tykker jeg ikke om alkohol, men det så så jækla godt ut der jeg så på bild. Så jeg tenkte at jeg var tvungen å teste ändå. Så även fast inte jag tycker om det så finns det säkert någon annan som tycker om det. Och det är ju även jättefint att ge bort i julklapp också. Om ni har planer om att göra det här själva och ska ge bort i julklapp så måste ni börja redan nu. För det är så att den ska stå i 40 dagar innan man ska dricka den. Så det börjar bli lite bråttom för det är ju snart jul. Men jag tycker att vi kör igång. Det man börjar med det är att man ska sticka gaffeln i apelsinen så att det blir hål i den. Och det ska man göra 40 gånger. Så det är bara att börja räkna. Gånger. Nu blev jag lite kletig här, men sen ska apelsinen ner i glaset. Så passa på så att du inte köper för stor apelsin, för det måste ju passa ner i glaset. Sen är det bara att lägga i alla ingredienserna som ska i glaset. Vi börjar med vaniljstången. Jag tror faktiskt att jag delar den i två så att den går i glaset här. Åh, lukta vaniljerna. No shit. Sen ska vi hälla i lite sockerbitar. I receptet så stod det att det smakar bättre med bruna sockerbitar. Men jag hittade inte bruna på affären så det fick bli vita. Men det går det också. Så det ska i 40 vita eller bruna sockerbitar. Så det är bara att börja räkna. Då var det klart med sockerbitarna och då ska vi ha i 40 kaffebönor. Kan någon säga mig varför jag köpte den här stora påsen med kaffebönor när jag bara skulle ha 40 stycken? Det fanns ju mindre påsar och jag dricker inte ens kaffe, så det var inte så smart. Men vi fortsätter med likören. Då är det spriten till sist. Nästan hela flaskan. Nej, jag bara kör på. Det stod att det skulle täcka apelsinen i alla fall. Det blev visst hela flaskan för att täcka det här. Så jag tror kanske att jag måste köra på med mer bönor och mer socker. Jag tar en extra vaniljstång också. Vanilj är ju jäkligt gott. Då var den klar. Men för att göra den extra fin så kan man ju ta på ett litet julband runt den. Tycker jag. Titta vad fin det blev. Nu ska det bara stå så här i 40 dagar för då blir smaken bäst, vad det är som stod i receptet. Så jag ställer undan den i förrådet. Så får vi vänta i 40 dagar och se hur den smakar.
Om ni är sugna på att laga själva och inte riktigt hängde med på vad jag berättade, så kommer jag att skriva receptet i beskrivningen här. Det var allt jag hade för den här gången och tack så jättemycket för att ni tittade. Om ni ska testa ut det själva och även laga en video om det, så länka gärna er video i kommentarerna så ska jag gå in och kolla. Tack så mycket, hej då!